Om vi skulle åka dit gör vi det i limousin. Chillar och firar som Bernadotte, men blir aldrig friare svenska folket. Biljetter till Tokyo, jag vill ha en extra långt innan tåget går med F-sig och hälften av far och son och dans med stroboskop som lite trygg i blind, kan och kanske väcka lite blyg i blind. Det är inte nationella sen men hänger störst i hiphop-svänge utomlands. Precis jag sa, det blir ländet det knäppaste högst i taket.